Ja, så kommer Kallanes som heter. Här har jag kluvit in några förföljare. Och skriva mönchen där nu. Klockan marskas 2. Och Kallanes höjer 2,214. Lujamar höjer den, han höjer 12,700. Och Stahavik. Hattu 3000 pund. Så morgon, ta til morgon. Ta 5-6 minutter. Ta kom Kallahara og Kjøpnen. Ta Landa Kjøpnen. Og ta Kjøpte 200 og 23 tons. Heter Kallanes. Så vänner det. Och tar för en anda till NFCS. Så nice. Ja, nu kommer till Kallanes.